Jag heter Karl-Erik. Hej, jag heter Roger. Och nu börjar jag skita. Hej Roger. Hej Karl-Erik. Vad gör du här idag då? Jag är en våldtäktsman. Alla som inte dansar våldtäktsmän! Alla som inte dansar våldtäktsmän! Det är fan inte kul. Men vad gör du här? Men jag är pedofil. Vad för slags pedofil? En sån som rapar ungar. Ja, hur gör man och varför? Man bara... Hon bara, det är så jävla nice alltså. Du är våldtäktsman så du borde väl veta det. Nej Karl-Erik, det vet jag inte. Why so serious? Så serious. Men Roger, varför är du så seriös? Men har du rapat din mamma någon gång eller? Jag ska känsligt samtalsämne, förlåt. Stäng av kameran! Förlåt. Gay! Fan, vad synd för det är jag. Du rapade ju barn. Men jag sa inte att jag rapade tjejer. Var det jag eller rätt Agne? Du på? Dubbelhakor. Bakom kulisserna! Mia. Nikita. Felicia.